Jag var ju inställd liksom ett par timmar tidigare på att jag skulle dö. Och det släppte man inte så fort. Tror jag aldrig. Jag sett min far gråta innan. Så att han berör sig av det. Men när han just ska förklara grejen så brukar han gå väldigt affärsmässigt tillväga. Sommaren 2002 blir året för en av Sveriges genom tiderna mest omskrivna och dramatiska kidnappningshistorier. Det hela börjar med en lista i Aftonbladet över Sveriges rikaste ungdomar och slutar med en kidnappad direktörsson. En historia så osannolik att den skulle kunna vara hämtad från filmens värld, och allt sker i hemlighet. Det var tentaperiod på KTH. Satt och pluggade och höll på vid datorn och MSN-ade med en kompis som skulle plugga med mig. Och han MSN-ade och skrev att han var lite sen. Så jag gjorde något annat ett tag och satt och väntade. Och sen ringde på dörren. Och då kom en person med blommor. Och jag hade just låtit en kompis bo hos mig, så jag trodde det var från honom. Så jag släppte in personen. Och då så kom personen upp, hade blommor med sig. Och drog fram en pistol väldigt snabbt och drog ner mig på golvet. Jag hann tänka ungefär 2 sekunder att det var ett rån. Och jag trodde det väldigt länge att det var ett rån. Att de ville ha någonting där inne, fast det inte fanns något direkt värdefullt. Så satt jag tänkte på det, och sen så efter ett tag liksom, då kom, jag vet inte hur lång tid det tog, så kom en låda fram och jag trycktes ner den. Jag fick ju ligga i en slags fosterställning hoptryckt och ville bara sträcka på mig och få lite plats, men jag hoptryckt där i lådan och försökte andas. Och jag lider dessutom av klaustrofobi, så att jag fick extra mycket panik och sen kunde inte andas, kändes det som. Det var en bit upp och det fanns ingen hiss. Så att de fick ju bära ner mig. Så när de väl hade fått ner mig och in i en bil och började köra, då hade jag bett dem att öppna lite luckan, för jag fick så pass panik så jag trodde jag skulle dö. Så då öppnade de lite grann på luckan och hotade mig självfallet med under tiden att jag inte fick göra någon ljud eller någonting. Jag tänkte väl alla möjliga tankar att det fortfarande var ett rån, men insåg egentligen att kanske det var rån. Men det tog lång tid innan jag gjorde det. Så att det körde kanske en kvart innan jag insåg att det inte var ett rån. Och sen så när jag kom ut ur den här lådan då, så tog det inte så lång tid innan de höll fortfarande mig, vad heter det, skymd för ögonen. Men sen så drog de på en tejpluva, eller vad man ska kalla det för, tejpa för mig. Så såg jag ännu mindre. Så att sikt hade jag aldrig. Jag hörde, det var det. De lägger mig ner på en säng, sätter på den här tejpluvan då. Kedjar fast mina armar och ben i sängsbenen. Innan dess så hade de tagit fram en, satt mig vid en stol och tagit fram en diktafon och bett mig att spela in ett meddelande till min far. Tisdagen den 13 augusti, morgonen efter att Erik blev bortförd, vaknar hans pappa Lars Westerberg, fortfarande ovetandes om vad som hänt hans son. Det var en helt vanlig tisdagmorgon och 7.30 slog jag på mobiltelefonen hemma i sovrummet då, och då ringde det nästan direkt.
och då är det en för mig okänd manstämma som pratar bra svenska men inte rikssvenska som berättar att han har tagit hand om, han har tagit min son. Och sen spelar han upp en bandinspelning där Erik säger att de här är jag har kidnappad och de vet allt om familjen. Och du måste göra pappa precis exakt som de säger, annars kommer det att gå mig illa. Hej pappa, pengarna ska lämnas på torsdag klockan 12 på dagen. Du kommer ensam. Så pappa tycks inte misstänka att någon polis finns närvarande eller att du har meddelat dem. Så råkar jag i lugn. Och då tänker jag, det här var ju konstigt skämt, så då skulle jag ringa Erik och klaga på honom. Och då såg jag, det var Eriks telefon som ringde till mig. Men det var ju Erik bara som hade en del i det här samtalet. Och då förstod jag att det är nog rätt, han är nog kidnappad. Då sa den här kidnapparen att han ringer mig om 2 timmar. Blandar in polisen, då skjuter vi Erik. Men man inser ju också, speciellt när man hör kraven, när vi minns det var 11 miljoner i 100-lappar. Det finns ju ingen chans för en privatperson. Så fort det här lilla samtalet var slut så ringde jag 112 då, SOS Alarm. Ja, det här började ju på tisdag morgonen. Vart jag nedkallad till utredningsroten med anledning av att det hade kommit in ett samtal från Lars Westerberg om att hans son hade blivit kidnappad. Så vi gick ner och satte oss i en liten stab där bestående av mig, en från underrättsroten och en från utredningsroten. Och började penetrera och titta, vad handlar det här om för någonting? Vilka var det här? Familjen Westerberg, vilka var det? Och samla lite bakgrundsinformation innan vi skickade ner folk till Lars Westerbergs kontor på Autoliv. Jag fick rådet av polisen då att åka direkt till företaget som jag brukar göra. Försök vara precis som vanligt och ta med dig hustrun, och det gjorde jag. Och sen satt jag på kontoret då och gjorde väl ingen större nytta jag är rädd för. Och så kom då polisen in en efter en då, och hon i receptionen höll väl färgen, för det kom den ena kriminalen efter den andra och hon frågade aldrig ens vad som var på gång. Men ungefär så det började på tisdagen. Under mötet med Lars klarnar också bilden kring varför kidnapparna har valt just familjen Westerberg. Vid den här tiden är Lars vd och koncernchef i företaget Autoliv AB. En av världens största tillverkare inom fordonssäkerhet. Med bolagsengagemang i flera av Sveriges största industriföretag är Lars Westerberg en veteran i affärsvärlden och förfogar dessutom över stora ekonomiska tillgångar. Och Lars kommer nu spela huvudrollen i den fortsatta utvecklingen. Det tog ju en liten stund innan vi kunde konstatera att det var en välbärgad familj och att sonen hade inte behövt göra någon form av fejkad kidnapping för att få ut pengar från sin pappa. Och vi var väl ganska snart övertygade om att det här var en allvarlig kidnappning. Samtidigt som polisen och Eriks föräldrar väntar på ett nytt samtal från kidnapparna tar man sig in i Eriks lägenhet. Vi hade även folk hemma hos Erik och tittade i hans lägenhet hur den såg ut och förstod av tecken in i lägenheten att det hade hänt någonting. Någon matta var flyttad och det såg inte ut som det brukar göra enligt hans föräldrar. Vi har ju alltid med i beaktandet att de här gärningsmännen har kontraövervakning mot familjen och mot adresser, så vi är väldigt försiktiga. Den viktigaste biten av det här är att rädda liv. Och så fort en sån här uppgift skulle komma ut så vore det en katastrof. På kvällstidningarnas första sidor ser det ut som det brukar göra under sommarens nyhetstorka. Men vid nyhetschefen Leif Brännströms skrivbord råder en febril aktivitet. Sen han nåtts av ett rykte som skulle kunna få lösnummersförsäljningen att skjuta i höjden. Jag jobbade på Expressens centralaktion, var nyhetschef. Via en kanal kan man säga fick höra talas om att en person som heter Erik Westerberg var sannolikt kidnappad.
det är ju väldigt extremt sällan en sån här sak inträffar i Sverige, så det var ju väldigt stor nyhet naturligtvis. Och när vi då låg så bra till nyhetsmässigt, så det är klart det känns, det är en, ja, man är ju ganska uppåt då, man säger så, när man har ett sånt övertag gentemot konkurrenterna. Och ur ett ekonomiskt perspektiv finns det ingenting som talar emot en publicering, eftersom skopet som Leif Brännström fått nys om är värt många miljoner i lösnummerförsäljning. Ja, vi blev väldigt oroade. Vi vill inte att det ska komma ut i media. Vi kan ju heller inte kräva att media inte ska skriva. Vi kan ju bara vädja till dem att de med hänsyn till människoliv inte skriver någonting förrän vi har ett slut på operationen. Vi har inte sagt att det väntar vi tills de är fria, utan man tog en ställning dag för dag. Jag hade en löpande dialog med ansvarig utgivaren. Att kidnappningshistorien nu läckt ut i media är en katastrof, eftersom en publicering skulle innebära att kidnappningen blev offentlig och att gärningsmännen då hotat ta livet av Erik. Och mot den bakgrunden kommer en ny omständighet att ge kalla kårar hos utredarna när man sent på tisdag kväll går igenom Eriks bankomatuttag från det senaste dygnet. Och då kunde vi se att ett uttag hade skett i en bankomat i Helsingborg. De hade en kamera mot bankomaten, och då kunde vi se att en person i, som vi uppfattade, en blond, mycket blond peruk tar ut pengar på Eriks konto. Ja, vi trodde ju, i och med att de plockade ut pengar på kontot, så fanns det väl misstankar om att Erik inte skulle vara i livet längre. Det här var någon form av sista desperat försök att plocka ut pengar innan de lämnar landet. Sommaren 2002 kidnappas en svensk direktörsson i Stockholm under dramatiska former. Ett drama som utspelar sig i det fördolda. Tisdagen den 13 augusti har övergått till kväll. Det är nu ett och ett halvt dygn sedan Erik kidnappades. När polisen framåt kvällen upptäcker att en okänd person länsar Eriks konto via en bankomat i Helsingborg, sprider sig oron. Har något gått fel som tvingat kidnapparna att fly landet? Och är Erik fortfarande ens i livet? Det blir därför en nervös väntan för Eriks pappa på att kidnapparna ska återuppta kontakten igen. Det hände ju inget på Autoliv när vi satt på kontoret, för jag hade ju missuppfattat där. 12 timmar hade jag fattat som 2 timmar. Så framåt eftermiddagen då så skulle vi åka hem, och då hade de bilar bakom och framför, men civilt målade bilar. Jag tycker det var obehagligt då, för att om de inte hör av sig så var inte det något bra tecken. Måste ju få tag på dem så man kan ha en dialog med dem, fortsätta så att säga. Det hände ingenting förrän vi satt hemma i köket vid 7. Och där hade jag som sagt blivit ordentligt nervös, för om man inte ringde då hade jag ju inget spår. Westerberg? Lars Westerberg? Det är jag. Du var med på noten här, va? Ja, jag har väl ingen val. Jag ska spela ett band här till dig från din son. Hej pappa. Pengarna ska lämnas på torsdag klockan 12 på dagen. Samma ska vara 1,2 miljoner euro i max 100 euro sedlar. Jag har absolut inte misstänkt att någon polis finns närvarande eller att jag har meddelat dem. Så då råkar jag illa ut. Vet du nu, torsdag, är det för tidigt? Ja, det är så här, va? Jag har satt igång och säljer aktier idag. Inga problem, du får ett dygn extra av mig. Titta, lyssna på mig. Mm. Fredag klockan 12. Fredag klockan 12. Ska du befinna dig i Luxemburg? Mm. Det var nog obehagligt, men samtidigt så var det ju bra. För att om man inte fick något samtal helt plötsligt, då hade ju det bara varit dåliga nyheter så att säga. Så att på sätt och sätt var man ju glad när de ringde varje gång. Men du, en sak skulle ha jävligt klart för dig. Jag ska ha min son innan du har några pengar. Jag ska ha pengarna först. Och sen efter en halvtimme får du reda på vad din son är. Vet du nu, ska du hålla på så här, så är det ingen mening med någonting, förstår du menar? Du har 3 alternativ. Förstår du? Det ena, vet du, rekommenderar hjärtligt, det är att du betalar pengarna och du får din son helskinnad tillbaks. Och så,
och så låter vi vara i fred. Nummer två, du behöver inte betala några pengar så dödar vi bara din son. Nummer tre, du kan chansa att ta kontakt med polisen eller något liknande. Då dödar vi inte bara din son utan din dotter, din fru och dig. Mamma, jag var ju så spänd och nervös att det kom bara, för det var bara krav, krav, krav. Och liksom, då var man ju tvungen att bara få ja då, och det ska inte bli någonting innan. Jag måste veta att grabben lever. Det handlar ju inte om pengarna, utan det var ju ett sätt att få dem att i alla fall inte göra något tokigt då. Men du, kan du få kontakt med min son på något sätt? Jag vill veta att han lever. Självklart, men vi av säkerhetsaspekter, han lever. Men du, vi vill inte åt dig eller din son. Vi vill bara ha pengarna. Är du uppfattat? Ja, du uppfattar. Men kan du göra mig en tjänst då? Ring upp honom och fråga vad våran katt heter. Och så bara ring tillbaks. Den uppgiften vet du kommer att få reda på morgon. Lars har fortfarande inte fått bekräftat att Erik lever. Och nu flyttas handlingen ut i Europa. I och med det ändras också spelreglerna, då den svenska polisen i fortsättningen måste förlita sig på sina utländska kollegor. Och inte minst på Lars Westerberg, som ska spela huvudrollen i det fortsatta dubbelspelet med kidnapparna och slutligen överlämna lösensumman. Ja, när vi förstod att överlämning av pengarna skulle ske nere i Luxemburg och att kidnapparna fanns där nere, då satte ju en febril aktivitet igång med att ta kontakt med länderna runt Luxemburg. Luxemburg, Frankrike och Belgien och även Tyskland. De drog igång en stab där nere och samlades i Luxemburg, alla de här ländernas poliser. Och vi hade skickat ner två stycken utredare som satt med i den här staben där nere. För i och med att själva ärendet lämnade Sverige så är ju vi bara rådgivare till polisen i det landet. Det är de som sköter den operativa verksamheten där nere. Med kravet om en lösensumma på 1,2 miljoner euro står det från början klart att Lars kommer bli tvungen att utnyttja sina affärskontakter för att kunna tillmötesgå kidnapparna. Att summan sen ska levereras kontant i 100 eurosedlar gör inte saken lättare. Det blir SE-bankens koncernchef Lars Tynell som får uppdraget att ordna fram kontanter. Så jag ringde SE-banken då och de sa att han satt i koncernledningsmöte, och då bad jag att de tar ut honom. Och som den duktiga sekreteraren är så frågade han förstås, är det här allvarligt och bråttom då? Så ja, det är det. Lars kommer ut och pratar, jag berättar vad som har hänt. Jag var ju tvungen att berätta varför, det är ju en så himla konstig grej att dra ut SE-bankens koncernchef och begära få 11 miljoner kronor i hundralappar. Det är ju en lite ovanlig begäran, så det var nog lika bra att berätta varför. Och då var han tyst och jag sa, grejar du det här då, sa jag till Lars, för det hängde ju rätt mycket på det för min del. Och han bara sa direkt att det är klart jag grejar det, jag måste ju greja det. Inte exakt hur, men jag grejar det, sa han. Efter den illavarslande nyheten om att någon tömt Eriks bankkonto i Helsingborg väntar man nu oroligt på livstecken från Erik. Men samtidigt finns också oron att Expressen ska äventyra hela operationen eftersom man där känner till kidnappningen. Vissa hävdar att man alltid ska publicera det man vet, men ibland så måste man trots allt göra vissa överväganden och när man kan publicera. Och där hade vi ju samma uppfattning, både jag och Otto Sjöberg, att det är omöjligt att gå ut med någonting nu helt enkelt. Att det skulle kunna sluta väldigt illa. Och under onsdagen kommer också den så efterlängtade bekräftelsen på att Erik fortfarande lever. Ja, tjena Lars, det är dig. Jag har varit i kontakt med din son. Jaha. Och din katt är en tydligen, vad jag hörde, en hona och heter Tarzan. Det var alldeles rätt, det gör mig väldigt glad. Och då förstod jag, det var Erik, att han levde. Att vi har en katt som är en hona, men som heter Tarzan. Och då förstod jag att han levde i varje fall då. Och sen på onsdagen då kom ju nästa samtal. Och då kunde vi även spåra samtal och se att det kom ner från Luxemburg. Ring mig efter klockan 6 ikväll när banken har stängt. Okej. Okay. Och tills dess skulle jag vilja ha ytterligare tecken på att Erik lever.
Ytterligare tecken kommer inte du få. Eftersom du har fått tillräckligt, det förstår du också. Och så ska vi sluta hålla på och kompromissera så här. Vi sätter tiden, vet du nu. Klockan 12 på fredag, Luxemburg stadion. Att du fått en dag extra kommer jag byta planen. Vi byter till den andra Hennes & Mauritz. Den är ungefär 200 meter från centralstationen i Luxemburg. Långt ifrån den febrila aktivitet som nu råder på polishuset börjar Erik komma till sans. Men med ögonbindel och med kedjor till händer och fötter så börjar den fysiska och psykiska pressen att ta ut sin rätt. Jag vet inte om det är måndag kväll eller tisdag morgon. Jag ser ju ingenting, så jag har ingen aning om det är ljust eller mörkt längre. Då till slut så börjar han fråga mig om jag kan. Han kunde uppenbarligen inte engelska. Och sen frågade han om jag kan andra språk. Jag kunde bara bristfällig tyska. Jag var relativt bra på den tiden. Så att, och han kunde tyska, vilket jag förstod efter han var, för han hade suttit i tysk fängelse en massa år. När vi väl började kommunicera på tyska så gjorde han mig till slut förstådd att jag var nikotinberoende. Och fick då cigaretter, och då var han tvungen att släppa mina händer fria. Och då var han, gjorde han inför varje cigarett man tog en mantelrörelse. Lättnaden efter första livstecknet från Erik övergår snart i oro och frustration. Då kidnapparna vägrar tillmötesgå Lars fortsatta önskemål om ytterligare bevis på att Erik fortfarande lever. Hot mot mig och allting. Och din far borde betala, annars döder vi dig och sånt där. Jag hoppas inte göra något dumt. Sommaren 2002 kidnappas sonen till en känd svensk företagsledare. Ett drama på liv och död och en kamp mot klockan. Det har nu gått 3 dygn sedan Erik blev bortförd. Det senaste livstecknet kom för 24 timmar sedan. Därefter har kidnapparna vägrat ge fler bevis på att Erik fortfarande lever. Och pressen på Lars som ska överlämna lösensumman är därför enorm. Inför resan till Luxemburg blir Annette Björkqvist från Stockholmspolisen, som tillsammans med en kollega får i uppdrag att följa med Lars. I egenskap av förhandlare blir hennes främsta roll att stötta Lars. Och sen också om de kommer på någonting speciellt sådär och vidarebefordrar det till staben. Så att vi är länken från familjen till de andra som jobbar med fallet. I största hemlighet följer den svenska polisen Lars på avstånd. I det här läget vet man inte om kidnapparna övervakar Lars. Och man kan därför inte närma sig honom offentligt. Och så småningom så när vi hade flyttat den där överlämnandet, eller vad jag ska kalla det, till fredagen, så skulle jag då ner till Luxemburg på torsdagen då, och gick med den här Lux Air då ute på Arlanda. Och det såg jag ju 2 stycken som satt, och uppträdde ofta som man och kvinna, poliserna. Och då satt det 2 stycken som jag kände igen, och det var Annette den ena. Men vi håller oss på avstånd, så vi gör oss inte, ger oss inte till känna till Lars på något sätt, utan vi går inte fram och pratar med honom eller något, utan vi kan inte visa att vi är där för att åka tillsammans med honom. Vi var på samma Luxemburgplan, men vi låtsas inte om varandra alls, utan vi bara såg dem där, vi blinkade inte eller något. Men med mindre än 1 dygn kvar till överlämnandet saknas fortfarande det viktigaste, lösensumman, som finns på en bank i Tyskland. Då hamnade det i den tyska ganska omfattande byråkratin. Här handlar det om en kidnappad kille och liv och död, det får ni rappa på. Men åklagarmyndigheten var mera bekymrad om att det kunde se ut som pengatvätt. Och det var råddigt och tiden gick och det var torsdag eftermiddag, så det fanns inte mycket val helt enkelt. För åklagarmyndigheten kunde hålla på flera dagar, kan jag tro. Och då åkte vi och hämtade pengarna handgripligen istället. Med lösensumman nu säkrad och med mindre än 1 dygn kvar till överlämnandet återstår en nervös väntan inför fredagens telefonsamtal med nya instruktioner från kidnapparna.
Sen så kom ju då samtalet och gav honom instruktioner då att han skulle bege sig till järnvägsstationen där i Luxemburg. Till en speciell förvaringsbox. Och det var som ett koordinatsystem, boxrad Y och så någon annat nummer och vågrätt. Så det var en kombination och i den där så fanns det en låda och i lådan låg det en annan telefon då. Det var den som den funkade bara i Frankrike, hade jag blivit informerad. Och sen en liten beskrivning hur jag skulle köra. Och då skulle jag ha en bil och så skulle jag gå till en biluthyrningsfirma då vid centralstationen. Men den bilen ville inte Luxemburgpolisen att han skulle använda. Eller han skulle inte ha någon hyrbil utan de ville att han skulle använda bilen som de hade gett honom. Så att de ringde snabbt ner till Avis-kontoret och sa till dem att de skulle ha lunchstängt. Jag kom till den där biluthyrningsfirman och de var ju på lunch. Omedveten om att Luxemburgpolisen i hemlighet detaljstyr hela operationen beger sig Lars mot Paris. Under resans gång får han nya instruktioner från kidnapparna. Och i något sammanhang så berättade kidnapparen då att det kommer att gå till så här att när du har lämnat de här pengarna så kommer vi dra den genom en sån här scanner och bara kontrollera så det inte är några grejer som gör att man kan spåra den här väskan. Och då, eftersom jag hade då min telefon kvar, vilket jag egentligen inte fick ha, så ringde jag polisen och bara ville få bekräftat att den här pilotväskan som Luxemburgpolisen hade försett mig med, det jag hade pengarna i, att den inte var buggad. Och det var, försäkrade man då från Stockholm, att det var inga problem. Så dröjde det bara en kvart eller någonting sånt där då, medan jag fortsatte att köra och satt där med pilotväskan. Och då ringer man upp med andan och säger, byt väska, byt väska. Och då var det bara att tvärnita på den här motorvägen där jag var. Lustigt nog var det en bil en bit bort som också stannade då. Så förstod att någon var med. Och fick jag stå där ute och langa de här buntarna med 100-lappar från pilotväskan in i min hockeybag som jag råkade ha med mig. Det var lite tursamt. Och då var jag ganska upprörd så jag kastade den där pilotväskan så långt in i buskarna jag kunde. Och sen körde jag vidare rätt frustrerad för det här skulle kunna ha gått som jag trodde då väldigt dåligt. Man närmar sig tidpunkten för överlämnandet av lösensumman. Och i och med det stiger också nervositeten hos både polisen och hos kidnapparna. Han gick in och ut och hade telefoner hela tiden. Så man förstod att någonting var på gång. Frågan var vad bara. Man mentalt var ju inställd på att man skulle antagligen kunna dö. Eller antagligen skulle dö. Framförallt eftersom jag hade sett killen så var det det som gjorde mig så orolig. Under färden mot Paris så får jag också ifrån kollegan från Luxemburg när han som pratar engelska, han vänder sig om till mig och säger att ni har ett problem, säger han. I Frankrike så grips kidnappare så fort de lägger vantarna på pengarna. Och jag tänker, hjälp, det här går ju inte. Så att jag ringer på en gång hem till staben i Stockholm och säger att vi har ett problem. Då var vi iskalla, för då förstod ju vi att griper man människor nere i Frankrike, då var det en uppenbar risk för Eriks liv. Sommaren 2002 kidnappas en svensk direktörsson under dramatiska former. Ett drama som utspelar sig under 5 intensiva dagar. Det är fredagen den 16 augusti. Erik Westerberg har nu varit kidnappad i snart 5 dygn. På väg till mötet får Lars hela tiden nya telefonsamtal med instruktioner från kidnapparna. Samtal som han nu lyckats spåra. Samtal till Lars hade kommit från telefonkiosker på en viss gata i Paris. Och den gatan bemannade de med spaningspersonal. Och då iakttog en av spanarna en person med blond frisyr eller blond peruk på sig. Vi får ju reda på var det här överlämnandet ska ske. Så den franska polisen, de besätter ju den här platsen med sina spanare. De flyttar dem från den aktuella gatuadressen in i Paris, ut till den här bron.
Då såg en av spanarna dels en röd bil, men han såg dessutom att en av dem hade en blond peruk på sig. Och den här blonda peruken hade han sett tidigare, kanske en timme tidigare, på den här aktuella gatan där de hade ringt ifrån. I Frankrike är Lars Westerberg på väg till ett möte med kidnapparna. Ett möte som kan leda till hans sons död. Fransk polis måste nämligen enligt lag gripa gärningsmännen så fort de tar emot lösensumman. Och nu är franska polisens spanare på plats på den bro där överlämnandet ska ske. Redo att slå till. Vi åker ju efter då och så får de ju se att Lars stannar. Vi åker förbi Lars vid det här tillfället. Och jag fick kliva ut då i den där trafiken då, vilket inte var helt kul. Och så in i bagageluckan och hämta den där hockeybägen som var åtskilliga kilo pengar i. Och så försöka få fast den där och rycka i den och sen ner då med luckan och hoppa in igen och ta mig därifrån. Och så såg att den halades upp. Då hade jag egentligen gjort min del av vad jag kunde göra. Jag hade levererat pengarna. Men det otäcka var att nu hade jag heller ingen hållhake kvar. Samtidigt som överlämnandet av pengarna sker i Frankrike jobbar man för högtryck på polishuset i Stockholm för att förmå den franska polisen att göra ett undantag och vänta med att gripa kidnapparna. Christer Ekberg som var chef för den internationella avdelningen, han kände sin motsvarighet i Frankrike mycket väl. Så vi tog ner honom och han informerade honom om läget och han ställde sitt rum bredvid och pratade då med sin motsvarighet. Och det var ett animerat samtal, vad jag minns. Vi hörde många ord, en del lite fula. Men till slut så kom han ut och sa att han hade lovat att de skulle inte gripa gärningsmännen förrän vi hade fått tillbaka Erik. När lösensumman nu är överlämnad kan man bara hoppas på att kidnapparna uppfyller sin del av avtalet. Fram tills dess har man inget annat val än att följa kidnapparna på avstånd. En känslig operation eftersom man dels kan tappa gärningsmännen i den franska rusningstrafiken och än värre att röja sin närvaro. Kollegorna här, de pratar ju bara franska. Jag kan inte ett ord franska, mer än något enstaka ord sådär. Men jag börjar förstå ändå att de pratar om någon bil och att de pratar om någon röd bil. För rouge förstod jag att det var rött. Och sen så hör jag att de säger bokstäver och siffror. Så jag frågar om de har något registreringsnummer på någon bil och om det var en svensk bil. Det är en av de här kollegorna som pratar engelska. Så han säger nej, det var en belgisk bil. För belgiska nummerplåtar är precis uppbyggda på samma sätt som svenska. Men någonting säger mig ändå att jag ringer hem till staben och säger att slå på det här registreringsnumret och se vad det går till. När vi slog på det registreringsnumret då fick vi träff på en person som bor i Sverige, bodde på Söder i Stockholm. Och vi kunde då se att det var rätt bil, att det var en svensk bil. Så skickade vi ut spaningspersonal till den adressen där bilägaren var skriven. De kunde ganska omgående konstatera att det fanns folk inne i den här lägenheten som pratade på, som de uppfattade, jugoslaviska. Vi förstod ju att det här hade någonting med själva kidnappningen att göra, men vi kunde inte göra ingripande än, för vi hade fortfarande inte fått klartecken att telefonsamtalet hade kommit till Lars från kidnapparna där man berättade var Erik fanns någonstans. Så vi fick ha is i magen och bara sitta och titta på så länge. Medan polisen spanar på lägenheten på Södermalm i Stockholm förbereder kidnapparna Erik för att flyttas. Då fick jag på mig den här luvan också ovanpå huvudet som jag hade från början. Och in i en bil vad jag trodde var. Jag tror det var hål i bilen eller någonting. Jag trodde det tog evigheter, det tog tydligen 5 minuter. Så släpptes jag vid någon liten rondell i Gustavsberg. Fastkedjad till ett träd med. Och så fick jag en paket cigg och tändstickor. Då stod jag vid en rännsten i Paris där.
och hoppades att de absolut att de skulle ringa, va? För då det fanns det ingenting hade jag kvar att locka dem med längre. Men nu hade de fått pengarna också, så nu var det ju upp till dem att göra i princip vad som helst. Det var en viss oro in i lägenheten, att folk sprang fram och tillbaks. Och efter en stund då så kom det ut en kvinna. Det körde upp en taxi framför entrén. Hon hoppar in i bilen och de fattar ett snabbt beslut att åka efter taxibilen. Så de åkte ut och resan slutade ute på Arlanda där de följer efter kvinnan som går in. Sammanträffar där med en ganska stor och reslig mansperson och köper en biljett åt honom. Men då ringer de till mig och så berättar de lite grann då. Det var väg nummer C och så ut mot Gustavsberg och en avfart. Ja, det var någon B och V eller vad det var för någonting och någon rondell. Jag satt och noterade då på rattnavet. Och där skulle jag köra upp till höger, det skulle vara en vägbom där i. Och där skulle jag hitta Erik fastkedjad vid ett trä. Först trodde jag var helt övertygad om någon skulle komma och skjuta mig väldigt snabbt. Och han hade sagt till mig att jag inte fick ta mig bandaget förrän han var långt borta. Så jag satt ju där och rökte någon cigarett och sen så tog jag av mig, började ta av mig bandaget eller något sätt och började se saker. Men sen har jag väldigt, väldigt dålig syn. Så jag såg inte så mycket ändå, men jag såg ju minst att jag var nära en väg. Och hörde ju bilar hela tiden, så jag fattade ju att de tar inte här så blir skjuten, för det var tog för nära liksom. Så det börjar väl kanske gå upp för mig samtidigt som nationella insatsstyrkan rusar in med mig med höjda vapen och civilklädda. Så då var man, fick man gå över 100% till andra hållet. Jaha, nu blir jag skjuten. Men så förstår man ju ändå efter ett tag att de ställde sig i någon slags försvarsring runt omkring och började säkra området tydligen. Och hade, ja, taskigt nog för min del väldigt strikta instruktioner att inte prata med mig så mycket. Mer än nödvändigt. Se till att jag lever, se till att jag mår bra. Sen kör mig till polishuset. Vi fick ett glädjande besked därifrån att de hade hittat Erik. Och då stod flygplanet ute på startbanan. Och samtidigt som vi gav klartecken till polisen nere i Frankrike att de kunde gripa de här kidnapparna i den svenska registrerade bilen, så återkallade vi flygplanet. Spanarna som gick ombord på flygplanet, de var lite överraskade, för på det sätet där han skulle ha suttit satt ingen. Och det var väl fullt med affärsmän och de frågade flygvärdinnan var han på just det aktuella sätet skulle sitta. Då berättade hon att han hade bytt plats. De grep honom och det visade sig sedermera var den som hade vaktat Erik i den här stugan. Så ringer de från staben till mig och säger att nu de har hittat Erik och han är välbehållen. Och då gick det kanske 5 minuter, för då åkte de av på en stor sån här rastplats med bensinstation och restaurang och vad det var för någonting. Och då greps de där. Kidnappningsdramat är nu över efter att den 23-årige mannen sent igår kväll släpptes någonstans i Stockholmsområdet. 3 personer sitter nu anhållna i Stockholm misstänkta för delaktighet i bortrövandet. Polisen tror sig nu ha hittat den plats där han hölls fången. Igår kväll lokaliserade man huset som finns i Stockholmsområdet och just nu undersöks det av polisens tekniker. Jag träffade honom då, det måste ha varit efter lunch någonting sånt där på lördagen när jag kom hem. Och då plockade polisen mig direkt när jag kom av planet, så att säga. Så att, sen körde de bara raka spåret hem. Tror jag aldrig har sett min far gråta innan. Han ville bara se till att jag mådde bra i början. De valde sitt offer från en lista i Aftonbladet över Sveriges rikaste ungdomar. De höll Erik Westerberg fången i nästan 5 dygn. Så vilka var de då?
kidnapparna som hade engagerat över 100 poliser i Sverige och i Europa. Det som från början såg ut att vara en professionell kidnappningsliga visar sig nu istället vara rena familjeföretaget. Den ena av kidnapparna som grips i Frankrike har ett förflutet med kvinnan som grips på Arlanda. Hon i sin tur är syster till den andra kidnapparen som grips i Frankrike. Systern och brodern har också en gemensam bekant, nämligen den man som fått uppdraget att vakta Erik i stugan. Brodern, pojkvännen och vakten döms till 12 års fängelse för utpressning och människorov, medan systern frias eftersom man anser att hon inte känt till kidnappningen. Men även om den dramatiska och påfrestande kidnappningen var över, så hade vägen tillbaks till ett normalt liv bara börjat för Eriks del. En krispsykolog i ett halvår, sen gick jag till en psykoterapeut i 1,5-2 år. Jag hade väldigt många bisarra drömmar väldigt länge. Men i början var man ju helt övertygad om att det var någon i lägenheten liksom, när man drömde, och att det var det. Och nu vet man om att det är ingen i lägenheten fast man drömmer att det är det. Jag har ju fortfarande kontrollbehov, och jag har ju insett att jag har ju någonting, någon extremt fasta rutiner som har kvarlevt efter det där. Folk ska inte få för sig att komma oanmält. Så att det lär sig människor väldigt fort. Så det är ingen som bara ringer på liksom. Nästa vecka handlar Brottskod om maskeradligan. Imorgon kväll får du långfilm med Matthew McConaughey, eller hur man nu säger hans efternamn. Filmen heter Fool's Gold, en stor portion spänning, snabba repliker och romantik utlovas. Men nu strax, Stockholm brinner.